Ja, hej och välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt av Let's Try. Idag så ska jag visa ett lite annorlunda spel. Det heter Code Monkey och det går ut på... Man ska kunna säga... Ja, vad ska man säga? Det är som en liten tutorial i att lära sig grunderna i datorprogrammering. Och det kanske inte låter så här jättespännande för alla och så, men det finns ju folk som är intresserade och lära sig programmera. Och varför, kanske ni undrar, varför vill man lära sig programmera? Ja, typ den här kanalen som jag kör är ju väldigt spelinriktad. Spel är ju någonting som, när jag var liten så ville jag göra mina egna spel. Och man kan inte göra spel utan att kunna programmering. Så att det här lär en grunderna i programmering, inte just specifik spelprogrammering, men ja, det är, ska man säga, de portionerar ut det i en gradvis trappa så att svårighetsgraden blir lite svårare och svårare, så att man hela tiden, ja, vaggas in. Jag har redan spelat det här spelet lite grann, jag har inte klarat det så, men man lär sig grunda och får smaka lite grann på hur man ska tänka som en programmerare. Så, och det är ju någonting som, när jag ramlar på det här, bara, det här vill ju jag att mina tittare ska liksom få, för er som är intresserade av programmerare, för jag vet att det är fler utav er som är det. Jag har pratat med er, jag träffade någon på GameX förra året som jag pratade om programmering med väldigt mycket. Så, adressen till den här är www.cm-studios.com. Länk kommer finnas i videobeskrivningen, så att där kan ni kolla. Men ja, och jag kan säga det att typ, vill ni inte se någon spoiler, jag kommer inte köra i hela spelet så, men vill ni inte se någon spoiler utan vill testa själv, så pausa videon, gå ner och klicka där på länken och spela spelet själv. Så, men annars så, då kör vi igång nu. Trycker på play now. Gör så här också. Kör fullskärmsläge. Nu ser jag. Jaha. Kom en stor gorilla och tog våra bananer. Dun, dun, dun. Oh no, we must get our bananas back. Press run to get the monkey moving. Got it. Så. Ska vi göra så här? Vi ska kolla. Jag hade för mig, eller är det här karta loading? Nej, det här är 10 första banorna. Vänta, jag ska bara se. Undrar hur många banor finns. Det finns bra mycket mer banor. Jag tror jag klarar till bana 20 eller 30 någonstans var jag innan jag stängde av spelet, för att jag vill inte spela igenom alltihopa. Hur som? Lite förklaring här vad som händer. Ja, i och för sig, det bara står run. Och sen ser det, då sprang han upp där. Men det var kanske inte så jätteförklarande bara, vad var det som hände där? Så att om vi tar replay, så kollar vi här. Challenge 0. Då står det här, på rad 1 så står det step 15. Och det är 15 steg den där tar då. Så om jag skriver bara step 1. Nu kör jag typ en tutorial på en tutorial egentligen. Step 1, då nådde den inte fram. Click the reset code button and then on run. Keep trying. Och då kan man trycka på reset-knappen och det är väl den här i sig. Så där. Are you sure? Yes. Står det step 15 igen. Då kör vi run. Och då når den fram då. Vi kör på next challenge här då. Can you fix the code on the right? It should make the monkey catch the banana. Och då kollar vi. Då står det step 15. Ja, precis. Det stod step 10 först. Och sen suddade han ut och sen skrev jag step 15. Och det är en instruktion. Hur ska vi göra? Då skriver man det med tangentbordet där då. Så att det är väldigt pedagogiskt så. Liksom, att vi suddar ut och sen skriver vi 15 istället. Så. Och sen trycker vi på run. Så. Vi kör next challenge. Alltså här i början så är det otroligt lätt alltihopa. Första grejen.
Här får vi ett verktyg och det är en linjal. Då kan vi mäta hur långt det är fram. Use the numbers. Och då stod det att det var 20. Men bara för att visa hur man gör nu när jag klickar, då är det 20 där. Så att 20 dit och 20 tillbaka om det är så. Så, och då står det step 0. Men vi vill ju steppa 20. Skriver in 20, trycker run och så här. För många nu kanske jag säger bara, fan, det här är ju jätteenkelt, liksom pissenkelt. Och det är det i början här. Så att ni, där kommer ni liksom bara susa igenom. En del kanske har problem för att det är just på engelska. Förut så har jag för mig att jag såg att det fanns på spanska och tyska också. Om det vi har några följare som föredrar de språken. Men jo, precis, man klickar där. Så, det är amerikanska. Så kan inte jag flaggor så bra. Där är det tyska. Där portugisiska. Eller det här portugisiska. Jag vet inte. Italienska. Brasilianska. Och sen kanske arabiska. Eller någonting. Jag vet inte. Jag är ingen. Men känner ni igen flaggan där i ansiktet på någon av er? Och ni har det som andra språk eller första språk. Så är det ju, kan det ju underlätta. Men alla de här kommandon, där jag kollar i alla fall, de kommer vara på engelska. Så, nu har vi en ny instruktion här, turn left. Så, och vi ser att den här kollar uppåt. Och om den turnar left, då kommer den vända sig ditåt. Men, ja, vi kör. Och så ser vi, ja, den vänder sig åt fel håll. Try turn right. Det vill säga höger är right. Så att nu får ni lära lite engelska här också. Rig. Så. Jag vänder sig till höger. Och så då är en banan. Så det här är ju väldigt så här, grundläggande i felsökning. Sign up to save your progress. It only takes a minute. Så att man kan registrera ett konto på den här sidan och spara så långt man kommer då. Men jag väljer no thanks på det där. Men det kan vara jättebra om ni spelar och sen måste ni pausa eller gå och äta. Eller pappa kanske ska ha datorn eller någonting. Ja, men då kan det vara bra att ha ett konto på den här sidan. Så kan ni logga in och fortsätta där ni slutar ifrån förra gången. Click on the buttons below to enter code. Got it. Och nu är det så här. Turn left. Och sen kan man klicka här. Så står det step. Och då kan vi mäta. När vi är här borta och så ska vi gå dit. Då är det 12. Då skriver vi in 12 där. Run. Så. Sådär då. Så har vi next challenge. We need to walk around it. Där den säger att vi måste gå runt det. Och typ. Grejen är typ att man behöver inte. Typ, är man någorlunda fantasifull så all den här texten behöver man inte läsa i början då liksom att ja, du måste gå runt, utan kollar man bara hur det ser ut här liksom, att ja, men det är en massa buskar i vägen. Turn left, då kommer, för den pekar dit, då kommer den vinkla upp sig dit och sen så kommer den ta 5 steg. Det är tillräckligt. Vi kollar. Hur långt är 5 steg? Det är hit. Det är inte tillräckligt. Så att vi kollar. Vi måste gå upp 15 steg. Så. Och sen kan vi mäta från den här till hit. Det är 15 steg där också. Så att vi gör så här. Vi skriver 15. Så. Och sen turn right. Så. Enter. Och step 15. 15. Run. Nu ska vi se. Precis. Så det här är liksom en lista med instruktioner som står där, eller som man skriver ner och så. Och det är vad programmering går ut på, att man skriver ner instruktioner. Det här vill jag att datorn ska göra. We're going to have to start from scratch here. I trust you, young coder. Där han säger att ja, vi måste börja helt från början på den här. Och jag litar på dig, din unge kodare. Oj, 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 oj. Ja, men
Det vi vill börja med, det är att svänga vänster. För vi är riktade mot bananen där. Men bron är här. Så att då vill vi svänga vänster hitåt. Och sen vill vi gå några steg. Hur många steg vill vi gå? Ja. 4 steg ser lagom ut. Då gör vi så här. Vi börjar skriva turn left. Enter. Sen skriver vi step 4. Enter. Och sen vill vi... för då är vi där, fast vi är i riktning ditåt. Så då vill vi vända oss så att vi är mot bron där då. Så då måste vi skriva turn höger. Och höger är right. Så. Och sen vill vi mäta hur långt det är ifrån, härifrån dit. Fast det finns inga punkter att sätta det där på. Vi kan ju klicka så där. Men man vet inte riktigt. Ja, det känns lite halv oexakt. Men vi vet att det kommer vara parallellt med det här. Så vi kan klicka därifrån och dit. Och se att det är 17. Exakt. Så. Så skriver vi step 17. Så. För då kommer vi ha gått upp ända hit. Och då ska vi vinkla oss till höger igen. Och ta 4 steg här. Så vi tar turn right. Och sen step 4. Så. Och nu är vi redo att köra programmet. Vi går igenom alla stegen här då. Så! Next challenge! Så ni ser, alltså det börjar redan bli mer komplicerat. Men det är fortfarande väldigt enkla kommandon att lägga in. Nu får vi lära oss här att vi kan turn i olika vinklar också. Så, och det är alltså baserat på en cirkel. Så att typ om vi ska runda ett helt varv, då är det 360 grader. Men en kvarts varv, det är 90 grader. Och det här är minus 90 grader. Och ska vi rotera åt det här hållet, så är det plus 90 grader. Ska vi rotera bara en åttondels varv, så blir det 45 grader. Alltså 90 delar på 2. Så. Ska vi... Och det är ju ett uttryck som brukar användas när man åker bil och ska sladda och så här. Jag gjorde en 180. Och det betyder alltså att man har snurra 180 grader. Så att man vänder om. Så det är där uttrycket kommer ifrån. Vi har här turn 30 och sen step 13. Men vi ser att det här är ju 45 grader. Där är ju 0 grader, alltså vi roterar ingenting. Det här är 45, det här är 90. Eller ja, 0, 90 och hälften är 45. Så vet vi det. Och sen kan vi mäta med linjalen. Hur långt ska vi gå? Är det 13? Nej, vi måste gå 14 här. Sådär. Och ni kanske undrar, vad händer om man skriver in för mycket? Så att jag skriver in 20 här. Så får vi reda på det. Ja, han fortsätter att gå, men... Vi klarar det med full pott av stjärnor ändå. Så att det är absolut inte fel att gå för långt när det gäller absolut sista. Men skulle jag gå för långt här bort, då blir det jättesvårt att klara. Så, you must get all the bananas. Vi har buskar i vägen. Det måste vi ta oss runt. Här är apan och han är riktad ditåt. Så att först måste vi börja med att svänga. Turn, och vilket håll ska vi svänga åt? Jo, det är vänster. Turn left. Så, och sen vill vi gå härifrån dit. Så vi tar linjalen. Så, det är 15 dit. Vi tar och mäter den sträckan, är 15 och 15 där. Så att vi tar turn left, sen step 15. Och då är vi där och ska rikta oss ditåt. Ännu en vänstersväng. Turn left, step 15 hade vi mätit redan tidigare. Och då vet vi att vi ska fortsätta och svänga åt samma håll. Så turn left och step 15. Så, kör vi där grejen då. Här skulle man kunna köra sådana här loop-kommando. Men jag vet inte om det finns med i det här. Det kanske kommer senare att man kan loopa. Vad loop betyder i alla fall är att
Man skriver in, om man ska upprepa ett eller flera kommandon, så skriver man, lägger man in det i en loop. Så att då upprepas de här två kommandon, slipper man skriva samma kommando flera gånger. Så finns det olika typer av loopar och sånt där. Men än så länge är det på ganska simpel nivå. Monkeys can also walk backwards. Det vill säga, apor kan även gå baklänges. Här står det step minus 5. Vi testar vad det här gör innan vi... Ja, det gick bakåt 5 steg. Men det var inte tillräckligt långt. Så vi får ta och mäta här. Step, och det är 10 steg dit. Sen när vi väl är där så vill vi mäta hur många steg det är dit. Och det är 20. Så vi skriver step 10. Step minus 10. Men sen skriver vi step 20. För då vill vi gå framåt igen. Så nu går vi baklänges 10 steg och framlänges 20. Så. Och om det var, nej, det var challenge 9. Next challenge ska vi se. Show me what you've learned. Okej, det här är liksom, nu ska vi visa vad vi har lärt oss. Så, och vi ser att vi är i en 45 graders vinkel här. Så om jag skriver turn 45 så bör jag vara riktad mot bron här då. Och sen vill vi veta hur långt är det hit. Det är 15. Skriver vi step 15. Och sen vill vi turn left till exempel, vänster. Och då har vi gått dit och vänt oss ditåt. Men då måste vi mäta hur långt är det dit. Det är 10. Step 10. Och härifrån och dit kan vi då köra minus som vi lärde oss i förra. Så då är det step...